Hej, Alexander från Komplett.se. Idag så hade vi tänkt att visa hur man gör när man initierar en ny hårddisk i ett redan befintligt system. Vår streaming-PC började få lite dåligt med utrymme på C-enheten, så att vi tänkte att vi beställer in en ny SSD-disk som vi kan lägga över spel och liknande på för att frigöra lite utrymme till andra saker på den disken helt enkelt och få den att bli lite stabilare och snabbare. Vi har fått in mycket frågor på senaste tiden om precis exakt hur man gör när man monterar in en hårddisk och varför den inte syns direkt under den här datorn. Och i detta fallet är det lite några steg som man behöver gå igenom helt enkelt innan disken dyker upp och är helt initierad. Så att vi tänkte att vi går igenom precis exakt hur man gör när väl disken är monterad. Så att det fungerar som det ska. Till vår hjälp så har vi då beställt in en HyperX Savage-disk och som vi helt enkelt tänkte lägga över spelen på. Värt att notera när man köper en ny hårddisk är att kontrollera att det hänger med en SATA-kabel till disken. Till många SSD-diskar och mekaniska hårddiskar som säljs så hänger det oftast inte med några kablar överhuvudtaget. Och det kan vara värt att kontrollera så att man inte står där med en helt ny disk med inga kablar helt enkelt och inte kan koppla in den. Själva strömkontakten till SSD-disken brukar oftast finnas redan i datorn via nätaggregatet, så det brukar sällan vara något problem, såvida man inte har väldigt många SATA-enheter redan inkopplade. Vi sätter igång och monterar in disken, så går vi igenom steg för steg exakt hur man bär sig åt helt enkelt för att få disken att dyka upp i Windows. Det första vi ska göra är att gå in i BIOS och det får vi upp här för moderkortet, och här ser vi då att moderkortet hittar alla diskarna. Två diskar är redan installerade och här ser vi även då den tredje, 240 GB. Så allting ser bra ut, så det är lika bra att vi bara sparar ner och laddar in Windows helt enkelt. Sådär ja. Nästa steg i processen är att vi ska in under den här datorn, och här ser vi ju direkt att disken inte hittas utav operativsystemet. Så att det vi behöver göra här är att vi går upp till dator i vänstra hörnet och sen väljer vi hantera. Och då får vi upp något som heter datorhantering, och här kan man komma in i ett annat program som heter diskhantering. Direkt här så får vi upp att vi behöver initiera disken, och där kan man även välja vilken partitionstyp man vill ha, och GPT är ju standard i detta fallet. Här nere sen finner vi disken, och nu så står den som oallokerad, och det vi behöver då göra är att vi högerklickar, väljer ny enkelvolym och sedan då startar guiden då, heter det för det här. Första två sidorna är i stort sett bara att trycka sig rakt igenom, och på den andra sidan då ser man storleken på disken, och det är ingenting som ändras. På den tredje sidan så kan vi välja vilken bokstav som man vill ge disken, och vi väljer G här för att vi ska ha spel på disken. Så jag tänkte att vi döper den till Games. Döper vi den till. Det får bli bra. Så trycker vi nästa igen. Och sedan då sista sidan är bara att kontrollera så att allting ser bra ut. Och sedan trycka slut för. Nu så formateras disken för att ge korrekta inställningar, och snart så borde den vara klar. Där var den färdig. Och då ser vi också här att disken hoppar upp så att den går att använda ifrån den här datorn. Är det som så att man använder sig av en äldre Windows-version så går det även att ta sig via kör och sedan då skriva in compmgmt.msc som då tar en till datorhantering precis på samma sätt som ifall man hade klickat sig dit. Det var allt vi hade att visa upp denna gången. Vill ni se fler videos utav oss, lämna gärna en kommentar i kommentarsfältet, och glöm inte bort att likea och subscriba självfallet. Följ oss gärna också på våra andra sociala medier som Facebook och liknande. Så ses vi snart igen. Tills dess får ni ha en riktigt trevlig dag. Tack för mig.